Hejsan YouTube, idag skulle jag vilja se några iPad-funktioner. Kolla, om jag går in här och bara googlar det, testar, så tar vi lite play. OK. Och så om jag gör så minimeras den och sen släpper så försvinner den. Så jag klickar två gånger på den knappen här. Så kommer de som jag har varit inne på. Och så kan jag bläddra så. Ja. Men så går jag in på Simple Play. Och så om jag tar med fyra fingrar eller fem fingrar igen. Så bläddrar jag så. Då kommer jag till Google Overshift. Men sen så går det inte mer. Så. Och... Ja, vad finns det mer? Ja, det var allt. Hejdå.